Före kriget bodde det 20 miljoner människor i Syrien. Ett äpple motsvarar 1 miljon människor. Det här var Syriens befolkning. Av dem så har nu 4 miljoner flytt från Syrien och bor i nabolanden, i flyktingläger där. Men 8 miljoner till har varit tvungna att fly inom landet. Det är en mindre del av befolkningen som bor kvar i sina hem. Och av de här 4 miljonerna i nabolanden så har 1/4 miljon, ungefär 250 000, kommit till Europa.